Tror du någon den här? Den bara står här. Hallå? Asfalt. Snö. Sätra i Rågsved är väl en av väldigt få kvarvarande liksom bohemindustriområden. Tidigare fanns ju Lugnets industriområde där Hammarby Sjöstad ligger nu till exempel och en del andra sådana där. Men de har försvunnit. För länge sedan hade vi förstås Klara kvarteren i centrala Stockholm. Men allt det där är borta. Men här finns ja, en kåkstad kan man väl säga. Ett sorts industriområde som har upplåtits åt graffitikonstnärer med fastighetsägarnas tillstånd sedan ungefär 10 år. Det är en serie gårdar kan man säga som hänger ihop genom öppningar de här planken och sen är det här till exempel är det campingbord och verkar ha varit någon typ av liksom festlokal, en provisorisk scen, en husbil står här. Och ja, här kan man tänka sig att man har liksom, kan man ha spelningar och grejer. Men just nu är det ju väldigt öde och vinter och ishalka runt hela området här. På vårkanten brukar det vara någon typ av festival här i maj. Och då är det fullt med folk och det kommer hit artister och graffitimålare och målar och sådär och liksom det är verksamhet här. Nu är det ju vinter och februari så att det, då är det ganska bistert och inte mycket folk, men nu var det här och kolla faktiskt. Det är klart, oavsett vad man tycker om området som ju är, består av rivningskåkar och allt sånt där, så är det en del väldigt väldigt skickliga graffitikonstnärer som varit här. Så är det ju. Och det är klart, på ett sätt är det väl fint att de får vara någonstans. Bor det någon i den här? Den bara står här. Så. Hallå? Nej, ingen hemma. Det är kanske inte så överraskande, men det är en massa problem med det här området. Dels föroreningar i marken som man har delvis kontroll på men inte vet hur man ska göra åt. Så att det finns ju sådana problem. Det är den här sjön, Magelungen heter den väl här nedanför, som där här förorenade grundvattnet rinner ut då. En liten bäck här bredvid. Man kollar på Google Maps så ser man ganska väl hur litet det här området som är kvar av Snösätra egentligen är. Och så sent som sommaren 2020 så låg det en massa skrotbilar på en ödetomt vid södra delen och de är borta nu 2024. Numera är det ju närmast att betrakta som en kåkstad det här. Men det har varit ett industriområde och upplagsområde för Stockholms stad. Och dessutom mycket större än vad det är nu. Så en del har ju rivits. Den delen som är närmast ner mot sjön, det har hållit ner där, är borta nu. Och det är då en del av Rågsveds naturreservat. Så det är kvar nu då ett ganska litet område där man har den här graffiti fristaden kan man säga då. Problemet med det här är ju att det är förmodligen ingen långsiktig lösning. För det är, marken är förorenad och byggnaden är ju skräp. Alltså det är ju typ en kåkstad egentligen. Skjul med plåttag och sånt där. Och det är klart att har man så här områden så det dras element hit som kanske inte ska vara här och så vidare. Tidigare har jag hört att det har förekommit droger och allt sånt där. Och det är klart, det är inte så konstigt. Det finns ju överallt i samhället. Men förmodligen så kan man gissa att tiden inte talar för att det här är kvar i all evighet. Men vem vet, några år till lär det ju vara.
kvar. På ett sitt sätt fint. Och lite kul att det finns udda områden kvar i Stockholm. Det är inte så gott om dem numera. På själva huvudgatan så finns de fina konstverken här inne på en av bakgårdarna, så att säga, en gammal parkeringsplats eller vad det har varit. Så är det ju mer liksom vad jag skulle kalla klotter. En del fina finns här, men det är mer tags liksom som folk har målat. För de som har bott länge i Stockholm så, alltså, man har ju märkt att samhället och stan har blivit allt mer likriktad. Såna här lite bohemområden som, jag menar, för 50, 60, 70 år sedan fanns det jättemånga. Men ändå i modern tid så hade man ju då Lugnets industriområde. Innan man byggde Hammarby sjöstad så fanns det, och där bodde en del personer höll till där som liksom inte passade in i samhället, olika skäl. Och sen klart fanns det kriminalitet sånt där också, men allt det där har ju försvunnit. Men här finns det faktiskt kvar lite av det. Och det är ju fantastisk gatukonst, måste man säga. En del riktigt imponerande verk som olika konstnärer har gjort. Graffiti-målningar. Nej, men jag gör en podd. Jag tänkte, jag har inte varit här. Jag tänkte kolla hur det ser ut. Ja, jag har inte varit här på länge heller, men det slutar här. Ja. Där området. Det var lika mycket neråt också. Aha, okej. Okay. Det har man rivit. Det ingår då i naturreservatet. Runt hörnan är så hade de ju ett café till och med. Ja, det var där borta på slutet av vägen. Ja, precis. Och det är frågan vad som händer med det här nu då. Det här är en del av ett ganska nytt naturreservat, som är Rågsved naturreservat. Och det har varit mer industri här tidigare, så marken runt omkring är, misstänker man, förorenad. Här finns ju de här gamla skjulen och en del, det är inte bostäder, men en del verksamheter, företag och sånt där kvar. Och senast jag har läst är att man funderar på upplåta det här, fortsätta upplåta det till någon sorts kulturcentrum då. Och, men det är klart, så fort kommuner eller någon annan lägger sig i och försöker styra upp saker och ting, så finns ju risken att det, så att säga, försvinner. Men än så länge så är det liksom öppet för alla här. Jäkligt coolt faktiskt.